Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Om vi börjar med matchen nere i Leksand i helgen, vad säger du om den drabbningen? Ja, vi gör en del bra saker, men också ibland då ger lite grann, lite för mycket tycker jag för att kunna ligga i förarsätet. Men det är ju bittert som blir, vi vill ha poäng med såklart, men det är vad det är. Vi kan bättre tycker jag i spelet i grunden och så att stundtals bra, men vi kan bättre. Väntar nästa utmaning på hemmaplan mot Skellefteå, tankar inför det? Vi vet att det kommer att bli en tuff match. Det blir heta känslor, bra stämning och så vidare. Så att det är upp till oss att förvalta läget. Har ni fått tillbaka lite spelare också? Precis. Lilja Eklind tillbaka. Så det gläds vi över. Så att, det börjar arta sig. Ja, vad betyder det att kunna bredda upp truppen ytterligare? Ja, det är klart att vi behöver få in mer friska spelare. Det är tätt med matcher nu. Man får alltid räkna med att det kommer någon skada här och var. Så att, det är bra att de är tillbaka. Det brukar alltid vara bra tryck i de här matcherna. Hur är det att stå i båset när vi möter Skellefteå? Ja, men det är väl samma som för spelarna. Liksom. Man är inne i hettan och det är skön stämning och så. Det är otroligt roliga matcher.